Och då är det alltså dags nu för att kalla in tredje teamet som heter Team Transparante Blance. Ska vi börja där ute? Va? Ska vi börja där? Ja. Det är lätt för mig att veta. Det är ingen som börjar på rätt ställe här. Ja, jag tycker man bör börja, men det spelar ingen roll. Jag har ingen talan i detta. Här kommer er musik. Tack så mycket, jättebra jobbat. Och då är det dags att, kan jag inte säga, kalla in.